Reglerna kring elbehörighet behöver ses över, det är de flesta överens om. Därför tillsattes elbehörighetsutredningen hösten 2013. Man skulle se över regelverken och i vissa fall är de över 100 år gamla, så det var dags. I januari 2015 kom man med sitt betänkande och den 22 maj löpte remisstiden ut. Två av dem som lämnat remissvar är EIO och SEF, som jag har med mig här i studion. Hej, Jan Sising, vd för EIO. Hej. Hej. Och Jimmy Åsberg, elsäkerhetsansvarig på SEF. Välkommen hit. Tack. Om vi börjar med dig, Jimmy. Vad skriver SEF i sitt remissvar? Vad tycker ni om utredningsförslaget? Ja, vi tycker att i stora drag så tycker vi förslaget är bra. Idag har vi ju världens bästa elsäkerhet och vi vill ju fortsättningsvis att det ska vara så. El är ju farligt. I våra remissvar så har vi lämnat in bland annat tre av våra hjärtefrågor. Och bland annat förslag när det gäller egenkontrollprogrammet så tycker vi att bitarna som rör elsäkerhet ska regleras i lag för att skydda allmänheten och den som utför arbetet. Sen tycker vi också i förslaget här när det gäller behörig installatör ska vara knuten till företaget tycker vi är lite svag skrivning. Vi vill ha en starkare skrivning. Och vi tycker att den personen ska ha bestämmande rätt över företaget. Och slutligen när det gäller elanläggningen så tycker vi att hela elanläggningen ska omfattas av behörighet är hela arbete för att få till en god elsäkerhet. Men på det hela taget, stora delar är bra alltså? Det är det, absolut. Vad säger arbetsgivarna, Jan? Vi tycker också att det är i stort sett ett bra förslag det här. Jag hade väl hoppats att man skulle definiera vilka arbeten som rör elsäkerheten och som ska vara behörighetskrävande. Det tog man inte riktigt i, men till min glädje så har man skrivit in i betänkandet att Elsäkerhetsverket ska se över behörighetsnivåer och därmed också vilka arbeten ska omfattas utav ett behörighetskrav. Och sen är jag också nöjd och glad att se att en stor bredd är positiva till det här förslaget. Vi har tittat på remissvar här och allt ifrån byggindustrin, villaägarna och representanter för konsumenter är positiva till förslaget. Det är ju jätteglada över. Jag är också speciellt tacksam över att förslagsställaren eller utredaren här har tittat på behoven av som de mindre företagen har. Där faktiskt tillväxten sker i våran bransch. Om man tittar på att snarare som det var tidigare att det räcker med att man har en kompetens anställd så ställer man krav på företaget att ha ordning och reda och ett system som säkrar att det är rätt man på rätt plats. Det tycker vi också är ett steg i rätt riktning och kommer att gynna de mindre företagen. Mm. Så ni tycker hyggligt lika kan man säga där? Ja. Jimmy, vad säger du om riskerna ifall det inte kommer en förändrad behörighetslag? Om man tittar så är det samma förutsättningar idag som det för 100 år sedan. El är ju farligt för person och egendom. Därför behövs det en reglering som klart och tydligt pekar ut vem som är ansvarig. Mm. Vad säger du, Jan? Ja, jag håller med om att el är farligt och det var farligt för 100 år sedan och det är farligt idag. Men idag har vi ett helt annat samhälle än vad vi hade före första världskriget. Och stora delar utav de regelverk som finns idag kommer från den tiden och det är inte acceptabelt. Så vi måste göra en förändring här. Mm. Vi hoppas på det bästa. Ja. Tack så hemskt mycket Jan, tack så hemskt mycket Jimmy. Tackar. Tackar. Ja, hela 47 remissvar kom in och nu är det ansvarig ministers roll att gå igenom dem. Komma med förslag på lagförändringar som sen ska dras genom lagrådet och som till slut kanske blir en proposition som lämnas fram till riksdagen. Utredaren själv tror att tidigast 1 januari 2017 kan vi få en förändrad elsäkerhetslag. Och med oss i studion har vi därför ansvarig minister, energiminister Ibrahim Baylan, Socialdemokraterna. Välkommen hit. Tack så mycket. Ja, nu ligger bollen hos dig och ditt departement. Vad tycker du är bra och mindre bra i utredningens betänkande? Så det absolut bästa är ju naturligtvis att vi nu har ett förslag på en modernisering av en lag och ett regelverk som har varit väldigt, väldigt länge. Jag tror att alla kan begripa att det har hänt väldigt mycket de senaste 100 åren. Det jag tycker om de enskilda förslagen är ju det här som också finns en bred uppslutning kring, nämligen det att flytta över ansvaret för överinseendet från installatören till företaget. Det tror jag är ett bra förslag. Mindre bra, jag kan faktiskt inte se att det finns särskilt mycket som är mindre bra. Sen har vi ju en del utmaningar därför att det är ju komplicerad materia. Det finns en del EU-regler som vi måste förhålla oss till och vi måste också se till att det här
sker på ett sådant sätt så att det också går att implementera. Att det inte blir alldeles för tajt med tid. Mm. Utredaren tror själv att 1 januari 2017 tidigast. Vad tror du själv? Ja, delar av det ska väl sägas. Jag tror att det är en... Min förhoppning är när vi nu har tittat igenom och analyserat de remissvar som har inkommit. Om det inte uppstår några komplikationer på vägen så tycker jag att det är en bra tidsplan att ta fram en proposition under hösten. En lagrådsremiss och sen så försöka implementera det i enlighet med den tidsplan som utredaren föreslog. Du hörde ju alldeles nyss både facken och arbetsgivarna är väldigt, väldigt intresserade av att det här blir av. Kan du lova dem att det inte blir en byrålådeprodukt det här? Alltså bara det faktum att vi har en ändå hyfsad samsyn från branschen tycker jag är en god förutsättning för att det här ska bli av. Och jag menar på att det här är en väldigt viktig lagstiftning. Jag tror att alla begriper att det har hänt väldigt mycket. Inte minst om man tittar i våra hem idag. Hur mycket apparater som kommer in och allt vad det innebär. En modernisering behövs och det är också min ambition att se till att det blir. Förutsatt att det inte händer någonting på vägen så tänker jag lägga fram ett förslag för riksdagen att ta ställning till. Mm. Vad är det som kan hända på vägen? Ja, jag har ju varit med tillräckligt länge för att veta att man vet aldrig. Men jag kan inte se någonting idag som förhindrar oss att gå fram ett lagförslag. Och dessutom en samsyn i branschen så förutsätter jag också att riksdagens partier är med och tar ett ansvar här. Tack så hemskt mycket. Tack så mycket.